Glimt Sport presenteras i samarbete med Råumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Elektra Lindblad. Ja, då känner jag hjärtligt välkomna till Glimt Sport, och idag ska vi prata fotboll, och vi ska prata med Värmlands bästa lag här då, Degerfors IF, och deras sportchef Patrik Werner. Välkommen. Tackar. Mitt i vintern här nu, det har precis blivit mitt nytt år. Hur ser det ut för dig för dagen? Det är väl den mest hektiska tiden just nu. Nu har det ju varit lite lugnt mellan jul och nyår. Men nu är det full fart. Så nu är det många klubbar som vill ha klart trupperna, och många spelare som också vill göra klart med sina nya klubbar också. Så det är högtryck just nu. Mm, vi kliver tillbaka lite framåt slutet av sommaren här, när ni var lite illa till här och du förstärkte bra med Faraj, med Lagerberg. Du sköt in lite ny energi i laget och det vände det. Ja, det får man ju säga. Vi var ju inte så lite illa ute, utan vi var ju rejält illa ute. Och vi valde väl att förstärka och gå för lite kortare lösningar och lite längre lösningar. Så vi tog ju två lån och sen två på lite längre sikt också då. Det slog ju väl ut och varit lyckat med de nya, plus att den trupp vi hade höjde sig också och gjorde det mycket, mycket bättre. Så sen ser man vad självförtroende gör också när du börjar komma in i en svit med matcher när man inte förlorar, så brukar det rulla på, och det gjorde det för oss. Så det var en fantastisk höst, 11 matcher i Allsvenskan utan förlust tror jag inte att vi får vara med om så jättemånga gånger till. Men det var jag kanske där... I det läget, du jobbar ju på nästa års trupp, det som är årets trupp om vi säger det, vi sitter nu då, och det måste ju vara svårt när du inte vet serietillhörighet då. Jo, men det är det som är problemet. Det är kruxet. Ja, det är det. Och man önskar ju att man kunde få ett år mitt i tabellen och liksom vara klar med 8-10 veckor kvar, med att man vet att man är kvar och kan börja bygga lite mer långsiktigt. Men det har varit så här de sista åren, eller nästan jämt med det, för man vet aldrig, utan det hänger in i det sista. Och på ett sätt är man ju väldigt glad bara att det löser sig, så man ska inte gnälla. Men får man önska en gång eller ett år att man kunde få vara mitt i och fått jobba lite mer långsiktigt. Men nu är det ju mycket tack vare de här lånen som kom in, som vi gjorde att vi kanske klarade oss kvar också. Så vi får vara nöjda med det, men samtidigt så ska de ersättas nu också. Det är svårt, det är klart, med tunga spelare i det läget när man inte vet vilken division den kommer att tillhöra. Då, men sen har du... Tar du in killar som du hoppas på lite längre fram också? Mm. Ja, men det är en mix så där, och det är ju så att det går ut mellan 5 och 8 kontrakt ungefär varje år och så där. Så vi sitter ganska bra med i år, men det är de här lånen som ställde till det för oss just nu, men som kanske räddade oss på kort sikt då från sommaren och fram till nu. Så de ska ersätta, så det är inte jätteenkelt, men vi ska göra ett försök. Ja, du lyckades ju förra året till exempel med Bosa igen där, som... Det var en division 1-spelare. Du kanske tänkte att den här får stå på tillväxt lite grann, men en del träffar du rakt på. Jo, men så är det ju. Vi hade väl ingen direkt krav på honom att han skulle vara med och lyfta oss så som han gjorde. Men man vet ju också att det kan gå snabbt i fotboll, och han gjorde det fantastiskt bra, och nu är han kvar och kommer säkert bli ännu bättre under nästa år. Så det var ju jättelyckat och en långsiktig lösning som gick väl hem. Men nu har han gått så pass bra, så nu finns det även intresse för honom som gör att han även kan försvinna. Men vi hoppas ju att han ska stanna det här året, och så kanske vi får titta på en försäljning efter nästa år. Sista matchen Malmö, när allting blir helt klart, slår du om i huvudet och direkt efter det? Eller nu kan jag ta... Nu kan jag tänka annorlunda. Ja, jag vet inte riktigt hur man reagerar. Det är svårt att liksom sätta ord på det där, men... Till att börja med är det ju en anspänning och en nervositet, och så släpper ju den, och så blir jag glädje och så blir jag lättnad. Och sen... Men på något sätt är det otroligt skönt i 3-4 timmar direkt efter att bara landa och liksom inte fundera så mycket på vad som händer, utan bara vara nöjd med att vi lyckades klara det. Så det var ju, allt kom ju liksom ur där närmsta timmarna. Men sen är det klart att några dagar och några veckor efter så kom ju den där oron igen. Ja, då slår du på 2023. Modet. Ja, men så är det ju, och där är vi ju nu också. Samtidigt är det ju skönt att liksom koppla bort matcher och så, för det har ju varit en enorm press och enorm anspänning under hösten på oss att vi skulle klara det, och då fick man klara det, och då får man ändå vara lite nöjd och andas ut lite grann nu. Men samtidigt så är det andra bekymmer man har, och nu är det en trupp som ska byggas, och jag ser det väl inte som bekymmer heller, utan det är en utmaning. Men det är klart att tappa bra spelare, det är vi vana med att göra, och vi har ersatt dem
på ett bra sätt de flesta gånger, men det är klart att det är svårt att hitta de här riktiga essen som många andra lag också letar efter. Mm. Som efter den matchen då, när du har fått den hela stunden och tänkt efter lite grann och njöter kanske en aning också då, utan att ni har klarat detta och du slår på, du vet ju, du får inte de allra högst. Du står inte först i kön där heller riktigt, du måste anpassa dig lite. Nej, men det, så är det ju. De här som är liksom skadefria i bra ålder och jättebra, de får ju inte vi. Utan det ska ju kanske vara någon som inte har slagit igenom eller någon äldre som har haft lite tungt något år eller någon som har varit skadad och på väg tillbaka och sådär. Det är de spelarna vi får titta efter. Och de mest framgångsrika för oss, det är ju de spelarna som kommer underifrån som inte andra klubbar har hittat. Så det är där främst vi tittar. Men det är klart att allsvensk rutin och sånt ska man inte underskatta heller. Så det är en mix av alltihop det där. Men det vi tittar på just nu, det är väl att hitta lite yngre spelare från lägre division eller sånt som inte har slagit igenom riktigt. Det är de spelarna som vi är mest lyckosamma med. För då är ju nästan lite samma läge som du hade innan du väckte laget. Att du behövde en bra mittback, du behövde en bra striker också så helst. Då börjar du väl skanna över marknaden redan i det läget. Ja. Där har du med dig nu också lite. Jo, men så är det ju. Och vi gjorde ett jättejobb i somras och gick igenom allt. Och vi håller på nu också. Liksom, och tittar i Sverige, Norden och även övriga Europa och även världen. Om det liksom dyker upp. Men ju längre du går ifrån lilla Degerfors, så svårare är det att ha koll. Liksom. Men vi tittar och helst av allt vill man ha långa avtal på unga spelare. Men ibland får man även titta på att låna spelare och sådär. Så det är en process som är igång. Så jag tror att vi behöver januari månad på oss för att liksom hitta rätt och ha de här fem på plats som ska in. Du har ju några som har fått lämna då. Och sen så har du ju knöt in några yngre spelare. Du har tagit in ifrån AFC Eskilstuna och plockat en striker ifrån Sollentuna. Här, det var där du började. Ja, det var ju två spelare som vi hade bra koll på och följt. Och det kändes ganska givet att försöka göra klart med dem så snabbt som möjligt. Och de två spelarna är bra, så det känns jättepositivt. Men vi behöver ytterligare spelare in och den processen är ju igång just nu. Och nu jobbas det ganska intensivt på att hitta de ersättarna också till de som har försvunnit. Mm. Du har ju sådär som Mörfält som du tog in förra året som du har startat på. Det är någon du har på tillväxt också. Ja, men Mörfält gjorde det jättebra när han kom från början. Han gjorde väl mål mot Hammarby borta, tror jag. Jag är inte helt ute och cyklar. Sen fick han lite problem med skador och sen gick laget så pass bra så då vill de inte ändra, så han hamnar ju lite utanför de sista matcherna. Men det finns ju något i honom som är ganska intressant, så det finns ju en spelare som det finns en uppsida i till nästa år. Mm. Kommer in här då i oktober, november eller november. Hur tänker spelarna? Tror du prata med dem? Under seriens gång där så valde vi att inte prata någonting. Vi ville inte störa någonting i och med att det rullade så pass bra. Mm. Och det är klart, normalt sett så kanske man hade haft en dialog med vissa spelare. Men vi sa liksom att vi fokuserar på att göra en bra avslutning. Och sen direkt när det var slut så tog man allt det där. Så veckan direkt efter sista matchen, då hade vi möte med alla spelare. Och gick igenom, dels hade tränarna utvärderingssnack med alla. Och jag pratade med alla som har utgående avtal om vi skulle erbjuda nytt eller inte. Och så, där. Så det var ju den processen som var igång. Sen tjänar vi ju tid. Alla tjänar ju tid på grund av att det var VM i år. Så vi fick ju några veckor extra på oss där. Så det var inte någon tidsnöd på något sätt. Utan året innan var det värre när det var i stort sett, vad kan det vara, 5-10 december nu i Östersund. Så då var det mer tidspressat än vad det var i år. Och då frös på dubbla sätt där, ja, efter den matchen. Ja, det var det. Mm. Gjorde klart två här, några av två spelare tidigt som vi sa här. Är det sådana som du hoppas kan vara inne i elvan här när vi drar igång sen? Eller? Det tror jag definitivt att de ska kunna vara. Men samtidigt får man ha respekt för de har spelat i lägre divisioner. Och några behöver lite mer tid och några tar den direkt som Elias gjorde. Så man vet aldrig. En del kan gå in och göra det. Och som offensiv spelare som Lindgren i det här fallet, går han in och gör några mål direkt i Svenska Cupen. Ja, då är man ju på plats liksom. Så för dem och för alla andra börjar det ju på noll och sen gäller det att kvalificera sig för att spela. Men båda har definitivt kvalitet för att spela från start och bli startspelare hos oss. Mm. Och nu drar ni igång träningen också? Jag börjar på torsdag. Mm. Hur tänker du där? Ja, det tänker inte jag någonting i stort sett. Du är ju med runt. Ja, det är. Men det är ju tränarstab och ledarstab som gör allt. Men jag kommer ju vara på plats och så, men mitt huvudfokus just nu är ju att hitta de här sista pusselbitarna i truppen. För de första tävlingsmatcherna då, det blir Svenska Cupen där då? Ja, det är ju. Samtidigt börjar ju träningsmatchen om två veckor. Vi ska ju till Göteborg där, så det rullar ju på rätt så bra nu. Och jag tror det är mitten på februari som cupen börjar, så vi har ju inte mycket tid på oss. Utan
Nu är det full fart. Om vi tittar på truppen här lite närmare här. Whiteman försvann. Tillbaka till London förmodar jag. Och Jeff Gall här, som ni har haft i många år här, försvinner till USA. Gjorde klart med en yngre kille här, målvaktsidan. Ja, det behövs. Den känns lite delikat. Ja, det är många som är oroliga där. Och det är väl klart att målvaktsidan är viktig. Men där känner jag väl att det finns ganska mycket. Så det är inte direkt oroligt att vi inte ska lösa. Däremot är ingen klar just nu. Men där ska vi in två stycken. Och gärna att vi hittar något som vi tror på som etta. Och sen att vi hittar någon lite yngre kille som tvåa som liksom kan växa in i kostymen. Det är väl önskescenariot just nu. Så vi kanske inte ska ha den konkurrenssituation som vi hade förra året. Eller som det blev tack vare att Jeff gick så pass bra. Men just nu så letar vi efter en klar etta. Och sen att vi ska hitta en yngre ersättare som tvåa. Och så har vi Filip Järlesson som trea. Mm. Whiteman där, det var en rätt originell lösning ifrån Tottenham då, vi säger tre mål åkt i Premier League, va? Den var udda. Kan du komma med något liknande, tror du? Ja, är han aktuell igen? Nej, det tror jag inte. Han tror jag är klar här nu. Jag har inte pratat med honom på några veckor nu, men nej, men vi tittar brett liksom. Det var som jag sa inledningsvis. Helst vill man ju ha någon som är 22-23 år som är jättebra om man kan skriva ett långt avtal, men ibland så är det ju lite andra aspekter som styr det där, och ibland får man ju titta på att värdera, är det bättre att skriva ett långt avtal med någon som är lite mer okänd eller ta något som är ganska säkert om man lånar ett år och sitta i samma sits nästa år. Det är det här som är dilemmat liksom. Men vi tittar och vi har väl något intressant på gång som vi tittar på just nu, men vi får se vad det händer närmsta veckan här. Mm. Backlinjen här då, vad då har du ju Olsson och Granat som, men sen när Lagerbjälke försvinner där då, där har du ju en jätteviktig position att fylla. En av de tuffaste. Ja, det är det. Och det var väl inte så många som visste att Lagerbjälke var så bra som han var när vi summerade året. Och det trodde väl kanske inte jag heller att det skulle bli sån succé som det blev. Det kanske berodde lite på miljön också. Ja, det tror jag att det säkerligen gjorde. Och att han kom in och vi fick vinna och han kände liksom en stor delaktighet och växte i och med det. Men på något sätt kändes det som att spela i trans hela hösten. Han gjorde ju inte alls många misstag, kan jag säga. Och när man ser till hans prestationer så kan jag ju säga redan nu att det är nästan omöjligt att hitta någon som är lika bra eller bättre. Utan han gjorde ju extremt bra. Ung och hungrig. Ja, absolut. Och det är det som vi tror är en nyckelfaktor också hos oss. Så naturligtvis ska vi väl försöka att få tag i någon som är ganska etablerad. Men samtidigt så tror jag att den här hungern är viktig också. Så det som du säger, den är inte jätteenkel. Den hitta. Positionen är viktig. Mycket viktig och inte jätteenkel att lösa. Men vi ska göra ett försök. Vi går fram mittfältet här då, där du har haft på mitten där så har jag haft Gravius och Kalén i något år här nu då. Det är ju bra allsvensk klass, men Kalén, det känns som att han är på väg att röra på sig lite. Ja, vi har haft dialog med honom. Jag har haft honom sedan han var 16 år. Ja, han har kommit till akademin där, så det är en bra spelare och varit jättenyttig för oss. Men på något sätt så har vi väl förstått att han tittar på andra alternativ, och då får man ju acceptera det med att avtalet har gått ut. Så för oss handlar det om att hitta en ersättare där just nu. Sen om inte vi hittar den eller om inte Kalén hittar den söker och vi hittar varandra om några veckor igen. Det vet jag inte om det är så. Men just nu har vi räknat bort honom. Så vi tittar på en ersättare central på mitten också. Mm, Bosajan och Gaia på kanterna hade ni ju där också. Där. Men det vill du gärna ha några fler wingbacks och variera med. Ja, det behövs. Lindell är ju kvar och Kresik är kvar. Och sen kan ju även den nya killen Karim spela där som även har räknat i backlinjen. Så där är vi liksom, där har vi ganska bra täckning tycker jag och bra spelare. Så där är vi nöjda. Mm. Det här med bredden i truppen som du fick ju använda mycket spelare förra året. Är det någonting du kommer att tänka när du bygger det här också? Att vi behöver ha lite överskott på. Ja, men vi har väl tänkt att den ska vara lite tunnare i år. Det har varit ju lite tuff konkurrenssituation på vissa platser. Och när vi ändrade lite vårt sätt att spela också så var det ju tjockt på vissa platser. Plus att vi vill ge lite plats för våra yngre spelare från akademin också. Så vi kommer att vara lite mindre folk i år. Och inte den tuffa konkurrenssituation som har varit, utan vi vill även lyfta upp några yngre spelare och försöka få upp några fler egna produkter i truppen också. Du hittade ju någon Örqvist där som du fann kärnkraftverk lite grann. Ja, det kan man säga. Jo, men han spelade Sjönalaget.
Det är skönt att ha, framförallt när det ska liksom vändas en trend och man ska jobba sig in i matcher och liksom så. Han är ju som du sa ett kärnkraftverk, jobbar hårt och är jobbig att möta, löper otroligt mycket och visar sig även på slutet också att han kunde göra lite mål. Det var han som gjorde det sista målet i Malmö där nere, 2-2-målet. Så är en jättelyckad värvning och det är också en spelare som jag tror att det finns mer utveckling i med tanke på att det är hans första år i Allsvenskan och vi fick en tuff start och sen har vi växlat upp och kom in i det. Så jag tror att många av de här spelarna som var lite kantstötta på våren tror jag vi kan få mer nytta av under i år. Men han har gjort det jättebra. Det kan bli, men ändå, han kanske kan vara med och ersätta in på mittfältet där om du, eller om du, men det är väl också kanske inte riktigt lika viktigt som mittbackspositionen. Ja, alla är ju viktiga på något sätt, men det är väl klart att det, ja, han kanske inte ska gradera dem. Nej, det är svårt. Är det. Men Örqvist kan ju spela där samtidigt så har vi fått väldigt mycket ut av Örqvists löpförmåga när han har spelat i den position han har gjort nu. Så han är ju lite överallt och lägger otroligt mycket meter under sig. Så helst av allt så kanske inte man vill flytta på honom heller. Men det är klart att han kan axla en sån roll också. Men vi ska försöka hitta en mittfältare till som kan gå in där på Kaliens plats. Mm. Forwards, Faraj försvinner just med den kom in och hade en kanonhöst. Bertilsson tackar för sig efter ett antal år. Djurdjic på skadelistan fram till hösten är korsbandsskada. Han är inte ung heller. Här är också en sån där position och ju längre fram i lag ju svårare att få tag i riktigt bra. Nej, men så är det. Och nio letar i alla klubbar. Mm. Och där är väl det kanske den absolut största utmaningen. Men vi har fått in Lindgren där som vi kollade upp rätt snabbt. Vi hade 7-10 forwards som vi hade följt under hela året egentligen. Och vi sa väl alla, eller jag tittade först och sa att Lindgren är den bästa av de 10 och sen höll Tobbe och Adde också med där. Så vi är jätteglada att vi liksom fick in honom. Sen måste vi ha en till med tanke på att de spelare du nämnde är borta. Så vi letar en 9 eller 10 till. Vi har ju någon där som vi kan flytta på också. Men en spelare till framåt ska in och den är inte så jätteenkel heller att hitta. Så utan det är ju spets och bra spelare vi letar nu och det är de svåraste att hitta. Det är ju så kul och skillnad. Ja, det är det. Och det är fler lag än Degerfors IF som letar efter de spelarna. Ja, Vukojevic fick ni in. Han gjorde ju mycket mål året för i Superettan. Glimtade till ibland liksom och gjorde bra matcher. Men han vill att han ska komma upp i helheten lite mer kanske. Ja, så är det ju. Spela mer minuter kanske. Förtjäna mer minuter. Ja, det vill ju han också. Han tycker säkerligen inte att han har fått de chanser som han förtjänar. Och tränarna tycker väl kanske inte att han har gjort det de önskar alla gånger och sådär. Men alla är väl ganska trygga i att det finns en stor potential i honom. Att använda honom rätt på plan och få ut hans egenskaper. Och han gjorde väl en del poäng trots ganska begränsad speltid. Så jag har ju sagt under hela förra året att det finns något i honom och att jag tror stenhårt på honom. Jag tänkte ju också, det ser ut som en, ja. Det finns något, va? Och jag tror det fortfarande. Att det blir lite som ett nyförvärv. Tror jag. Men det är viktigt att han liksom kommer in i det på ett bra sätt och får förtroende och får speltid och gör det bra. Då tror jag att det finns någonting där som kan göra att det lossnar ordentligt för honom. Vi behöver baka honom i bakmaskinen lite. Ja, lite kanske. Om du tittar på motståndet då, om vi säger så. Hur ser du på serien överlag nu då? Vad som har hänt? Men det är väl ungefär samma förutsättningar som det kommer att vara. Vi kommer ju vara ett bottenlag i Allsvenskan närmsta tiden. Sen jobbar ju vi och gör det jättebra vid sidan om och vi ökar omsättning och vi börjar växa in i en allsvensk kostym. Vi har ett kontor som börjar bli allsvensk. Vi är flera anställda med kompetenta medarbetare och sådär. Så föreningen är ju jättebra på väg, men att vi ska prata om att vi ska vara på övre halvan eller slå som Europaplatser eller något, det får de inte att säga än på 4-5 år, utan det kommer ju bli en jakt att klara ett nytt allsvensk kontrakt igen och så länge vi gör det så ska ju alla vara otroligt nöjda. Och vi är väl i samma sits som 6-7 andra lag och det är en tävling mellan oss liksom att kanske överprestera och kunna landa mitten i tabellen, men att liksom blanda sig innan övre halva, det klarar vi inte. Du väckte ju laget 2 år i rad i det sena fönstret här, så att även om det här du ska ha in nu då, så och det inte skulle rulla igång direkt, så har du ju det kvar på något sätt då kanske, jag vet inte. Men ni var ju nära att komma för långt efter det här i våras. Ja, tack, det var vi. Var ni pressade? Men, ja, det är klart att vi var, och det var väl egentligen kört. Så sett, när man tänker, jag tror inte vi fattade riktigt vad illa ute vi var. Men vi redde ut det då, det är klart att vi lär oss mycket av det här också. Men
sommaren är det lite lättare att hitta spelare också med tanke på att några inte har fått spelat under våren. Nu vill ju inte någon lämna för nu vet de ju inte om de är ordinarie eller inte. Så det är det här som är ett litet dilemma också. Ska man vänta in till Svenska Cupen-matchen har spelat så det sitter några bra spelare på bänken i andra klubbar eller ska man göra klart för att liksom få lugn och ro i truppen? Och det här är svårt att veta vad som dyker upp och inte. Men på ett sommarfönster så vet du ju mer. Då har du sett i andra klubbar vilka spelare är utanför, som i Lagerbjerkes fall. Som i Farais fall att han inte hade fått någon speltid i Spanien och sådär. Och då är det lättare att nypa de spelarna. De spelarna finns inte just nu. Men vi får ju försöka hitta några som liksom inte har slagit igenom som de var då i somras. Hur är spelarna? Är det spelare som du tycker håller superettaklass, som tycker de håller allsvensk klass? De sitter och väntar på ett så högt upp som möjligt. Ja, hur länge så kan de vänta där då, tror du? Men nu börjar det ju röra på sig. Sen är det ju ett internationellt fönster som stänger sist i januari. Där många tror att de ska eller hoppas på att få någonting utomlands. Så efter det så kan det ju ramla ut några spelare också. Men de flesta vill ju börja titta på det nu. Alla nästan avtal som gäller går ju till årsskiftet. Så just nu så är det ju en del som inte har någon lön. Och det vill ju inte någon vara med om. Så det är klart de närmsta veckorna här är ju viktiga för det både klubb och spelare. Det börjar bli stressigt för dem också. Det kan vara så, ja. Fem spelare eller någonting så har du sagt där och... Hur långt fram i tiden ska du ha klart i fem? Nej, men jag har sagt att vi siktar på att ha klart det i januari. Sen om det går in i februari någon vecka, då får det vara så. Men vår ambition är att ha klart det i januari månad. Du kom ut på parkeringen, här hade du telefon. Kom du med i örat? Det är mycket telefon nu. Ja, det är mycket telefon. Några stisser sen ringde. Han var glad att han ville inte byta med mig, sa han. Men han trodde att jag skulle lösa det igen. Ja. Så. De här fem spelarna, vilken nivå det här... Det är 10 000 kronor frågan det här. Ja, och inte för dig men för oss. Ja, men jag vill vara ganska tydlig med vad vi söker och det är ju liksom spelares spetsegenskaper i utespelarna och sen en klar första målvakt och sen en lite yngre profil på en andra målvakt. Så utav sen, fem så vill du åtminstone minst tre ska gå in. Ja, det tycker jag att vi har som ambition. Sen om andra är bättre så gör inte det någonting utan då har vi ju utvecklats den trupp vi har också. Man får inte glömma att det finns potential i några spelare som kanske inte kommer upp i den nivån som varken de eller vi önskar nästa år. Och nu är det en ny kula igen så det blir alltid någon som överraskar och vi hoppas att det blir fler än en utan helst många. Mm. Vad tänker du för svenska cupmatcherna? Det är då du ska få se första gången här nu då, vart de står grabbarna. Det, ja. Ibland kan det ju hända mycket över en vinter. Ja, absolut. Och det är det som är tjusningen med det. Man börjar om lite på ruta ett igen och vi har ju fått en tuff lottning rent resemässigt. Vi ska upp till Luleå och vi ska ner till Malmö och så fick vi Skövde på hemmaplan. Så vi får resa en del och vi ska väl se till att sätta oss i ett bra läge inför Malmö i sista cupmatchen. Och vi kan väl ha som målsättning att vi ska slå Skövde och Luleå och sen får vi se vad vi kan göra ner i Malmö i omgång tre där. Mm. Ni slog Djurgården hemma där. Bland annat med 3-0. Ni har ju tagit poäng av alla de här bästa lagen, om vi säger de stora klubbarna här under förra året. Vad tänker du om en repris på det där? För det är ju stora klubbar ni välte där. Ja, och det krävs ju på något sätt med tanke på att vi tog så lite poäng inledningsvis så krävs det att man gör något åt det hållet på våren. Men vår förhoppning är väl nu att vi ska kunna plocka lite poäng i början och vara med på ett bättre sätt. Då kanske inte krävs att man måste göra de här resultaten. Vi åkte till Häcken och tog en poäng borta som tog SM-guld och Malmö borta i sista matchen. Det är inte så jätteenkelt att plocka poäng heller. Så vi har väl visat att vi kan störa alla lag. Men det vore ju skönt att inte behöva maxprestera i varje omgång utan vara med lite mer och få lite mer upp och ner runt de här djupa dalarna och höga... eller djupa och höga vad fan heter det, höga svackor eller vad säger man? Höga berg, djupa dalar. Ja, det är det. Höga berg, djupa dalar. Helt rätt. Så det är väl dit vi vill liksom undvika även om det är väldigt skönt när man kommer in i de här trenderna när det går väldigt bra. Spelsystemet då? För det ändrar ni ju lite grann. Ja, det tror jag de kommer att fortsätta med som vi avslutar. Det är väl dumt att liksom ändra på det utan de är ganska tryggare och spelarna tycker att det är bra också. Mm. Din största förhoppning här i närmaste veckor är att du ska landa några bra nu då? Ja, det är det. Så vi får se. Det är bara hem på telefonen och sitta med datorn och jobba runt igen och titta vad vi hittar. Patrik Werner, sportchef.
Degerfors IF. Stort tack för att du tog dig tid. Ja, tack själva. Och till er andra, då, ni följer väl Glimt TV på Zappa, Tele2, Telia. Ni finner oss på vår egen Play-kanal, Glimt.tv. Ni finner oss på YouTube. Ha en bra fortsättning på det här januari. Hockeyn är igång och snart är fotbollen igång. Ha det bra. Glimt Sport presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Elektra Lindblad.